Europa. Så happy kan man vara en måndag. Jag var på mödravårdscentralen idag. Lyssnade på bebisens hjärtljud och tog lite HB och lite så. Hjärtljuden låg på 158. HB var lite för lågt. Jag har ju börjat äta järntabletter nu så att vi får se. Vi ska ta HB nästa gång jag kommer dit och se om det blir bättre. Annars vet jag inte riktigt vad de ska göra åt det. Jag blev akut jättetrött efter att jag hade ätit lunch. Så la jag mig på golvet och skulle gosa lite med Gibson. Han ligger där nu för tiden. Han älskar den myspölen som han fick utav våra kompisar. Att han gör ingenting annat än att ligga i den, typ nu. Hur som haver så jag blev skittrött, så jag somnade. Eller halvsov. I en halvtimme på stenhårt golv. Då är man trött. Jag kan säga att jag har inte blivit piggare just nu. Får vi se hur det här urartar sig. Det är helt sjukt. Man bara kan bli trött så. Åh, fy fan. Jag vill bara sova. Och det känns så bra att vara klar med barnrummet. I stort sett klar i alla fall. Som sagt, det ska ju upp lite tavlor och så som jag sa i min förra video. Men med målningar och allting sånt är klart. Och det är skönt. Faktiskt. Så nu är det, ja, det som ska inhandlas är väl lite vårdprodukter. Babyolja, lite nagelsaxar och lite, ja, allt sånt. Blöjor, våtservetter. Barnvagn. Babyskydd. Ja. Och sen en skötväska också. Och en väska som vi kan ha med oss till BB. Det ser jag fram emot, att få packa den BB-väskan. Men ja, vi får se. Ses senare. Tiderna, då vågar man ju inte varken snörvla sig eller hosta ute i omvärlden. Man börjar bli lite smått trött och irriterad. Man blir lite sådär, hur ska man bete sig och inte? Jag har ju liksom varit hemma det mesta. Och så. Jag har inte varit ute och handlat speciellt. Det är ju mycket mat mest. Nu händer något kul. Nu ska jag åka till en familj och köpa en babypressa. Det är alltså en ersättningsmaskin som blandar pulver.
pulver och vatten i rätt temperatur. På, med bara ett tryck. Så slipper man stå och dosera och greja och ha sig på nätterna. Nu är det bara att gå upp och trycka på en knapp och så är det färdigt. Så det ska jag åka och köpa nu. Har varit på jakt efter detta väldigt länge. Det har ju legat ute några stycken liksom på Marketplace på Facebook. Men det har inte blivit att man har köpt någon för att antingen varit lite frånbort eller så vidare. Men nu var det faktiskt en som bor typ 5 km ifrån mig. Eller från oss. Så nu ska jag åka och köpa den. Och det känns jättebra för att kunna bocka av den på listan. Kommer troligtvis även komma hem med 2 stycken säkerhetsgrindar. Inte för att vi behöver dem nu. Men det var väldigt bra säkerhetsgrindar. Det var inte sådana vanliga traditionella med galler. Utan det här är liksom en grej du drar ifrån ena kanten till andra. Och när du inte använder den så är den liksom öppet. Lite svårt att förklara, men jag kanske ska lägga in en bild här någonstans. Och hur den ser ut. Så det ska jag göra nu. Ja, som ni såg förut så var jag ju fruktansvärt trött. Jag har börjat att bli lite piggare, men det är nog för att jag är igång lite också. Jag har slängt skräp nu och ut och kör bil, då kan det vara ganska bra om man är med i matchen när man kör, så att säga. Jag tycker det är så sjukt. Det har liksom gått in i vecka 30 nu. Och det är nästan alltså 3/4 av graviditeten gjorda. När hände det liksom? Och jag tycker det ser så overkligt på något vis. Bebisen rör på sig varje dag nu och härjar och liksom man känner verkligen rörelser. Alltså, man känner att där är det nog en fot liksom. Alltså det är så fräckt. Jag tycker det är så himla coolt. Jag är så jävla tacksam att jag får vara med om det här. Ska vi se om jag körde rätt. Det gjorde jag inte. Nej, då tar vi en annan väg. Så kan det vara. Återkommer till det jag pratar om. Jag är som sagt väldigt tacksam över att jag får uppleva det här. Så därför så ser jag ju de flesta krämper och alltså med ryggont och så vidare. Jag tar det lite med en klackspark, även fast jag kanske kan prata om det liksom så. Så tycker jag ändå att man kan ändå prata om symptomen utan att gnälla. Känner jag. Samtidigt är det ju bra för andra. Om man vill jämföra lite hur deras graviditeter är och så. Och som sagt, jag har ju haft en ganska, vad man har hört så med symptom och grejer och vad folk har gått igenom under sina graviditeter, så har jag ju haft en väldigt lätt graviditet. Fruktansvärt lätt. Jag har inte mått illa liksom. Har inte haft nämnvärt ont. Alltså det har inte varit trött. Jag har inte, alltså så. Men det börjar ju komma nu och det har jag ju förstått att man kan få tidiga graviditetssymptom i slutet också. Så att vi får se. Men som sagt, vad trött är jag. Gäspar typ konstant. Och det är inte mycket som krävs nu för att jag ska få ont i ryggen. Eller i svanken, eller ja, så.
satt och tittade på, sökte på graviditetsövningar på YouTube förut. Och insåg att det kanske man skulle göra. Och insåg även att det var någonting jag hade tänkt att spela in när jag var typ i vecka 19. Spela in och sätta det i ett system att jag till och börja träna liksom. Men ja, nu är det som sagt i vecka 30 och jag har fortfarande inte gjort det. Det blir inte alltid som man har tänkt sig. Men hur som helst så tror jag det kan vara ganska bra. Det är bättre sent än aldrig. Och få stärka upp lite rumpa och bål inför förlossningen. För det ska tydligen underlätta. Nu vet ju inte jag, alltså det kan ju möjligtvis vara så att det underlättar ändå med tanke på att jag har fart runt en hel del. Alltså jag har ju verkligen, när jag varit på jobbet har jag ju gått runt och har bärt på lite lådor och gjort liksom mina arbetsuppgifter så. Vi har renoverat hemma och ja, jag är inte så att jag har suttit still hela tiden. Så jag har ju fått träning på så sätt. Så att jag tror egentligen inte att det är någon fara, men träning är väl inte så dum, så det är väl bara att försöka införa detta. Det är ganska lätta övningar också som man kan göra hemma. Så det ska jag nog göra. Nu har jag tagit mig en dusch och det var fruktansvärt skönt. Jag har fått en hormonrad nu har jag sett. Det är lite kul. Det är inte alla som får det, men jag har nästan längtat lite efter att få en hormonrand. Och jag såg att det började, ska vi se, jag ska filma här. Den började liksom här. Och gick hit typ. Nu har den fortsatt, men det är inte så att den har fortsatt rakt, alltså upp. Vi ska se om jag kan få en bra ljusvinkel här. Ah. Shit, vad svårt. Ja, men nu ser jag i alla fall. Och så går den bredvid naven här, upp här. Jag vet inte. Någon mer som har en sned hormonrand? Ja, herregud. Komiskt. Och väldigt, jag tycker den är fin. Jag gillar den. Sen har jag även sett att jag börjar få bristningar på mina bröst också. Jag skulle på kattutställningen nu helgen som var, och då fick jag hjälp av en tjej som gör sidor till buren med gipsen på. Och här är de. Hon skickar dem till mig. Så jäkla fint. Men hon har även skickat med en present till bebisen och jag tycker den är så söt. Titta. Små öron på. Så jäkla mysig. Alltså jag blev jätteglad. Och jättechockad. För som sagt, för jag tänkte att det bara var de i paketet hon skickade till mig. Men tack Elisabeth. Nu har jag varit och hämtat ett sånt här startpaket på apoteket. Jag är väldigt nyfiken på vad som är i det här paketet. Jag vet inte vad man sköter av något slag, men vi får se. Oj, vad fin. Kolla. Jättefin var den. Wow. Nej, men alltså på riktigt. Titta här då. Så. Så det är alltså fack här.
Du kan ha med dig våtservetter som det ligger här i redan. Så. Och lite krämer och... Alltså vilken grej. Det här var ju helt fantastiskt att få. Shit. Fan vad kul. Vi får se vad det ligger här idag. Vad det är för grej. Det är... Nej men Gibson, det gör jätteont. Vårdande kräm. Det var en... badolja. För bad och massage. Och även en liten... Bepanthen. Salva. Och det är bra. Har jag hört. Och så var det även med Lacti Plus Baby Barndroppar från födelsen. 30 ml. Jag förstår ingenting. Vad det här är för något. Varför ska de ha det här? Blandningen håller sig en månad i rumstemperatur. Skaka flaskan kraftigt för varje användning. Fyll pipetten med 1 ml om dagen och inte skedvis eller utspädd i kallt eller ljummen dryck. Före måltid under 30 dagar. Dropparna kan tas i flera omgångar. Rekommenderad dagdos bör inte överskridas. Kosttillskott bör inte användas som alternativ till varierad kost. Förvaras i rumstemperatur och utom räckhåll för små barn. Ja, är det någon som vet vad det här är? Varför man behöver levande mjölksyrebakterier? Så får ni gärna skriva det i kommentarerna. För jag förstår ingenting. D-droppar och sånt där vet jag att de ska ha. Men vad är det här? Ja, det är säkert jättebra. Jag har ingen aning. Hur som haver så var det här ett väldigt bra paket. I och med att liksom... Man kan packa i saker liksom så här. Och så fick jag med såna här våtservetter. Ja. Jättebra. Vi lägger ner dem. Sen har jag köpt bebisens första strumpor. För 19 kronor. Nej, förresten. Det står att det kostar 19 kronor. Och så var det 380 kronor rabatt. Och egentligen kostar det 59 spänn. Så. Titta vad söta. Små Converse strumpor. Tänkte att jag skulle börja med lite gravidträning också. Så jag har kikat lite på övningar på YouTube. Och då ska man använda sig av en pilatesboll. Och gummiband. Så jag tänkte att jag skulle visa lite övningar som jag har fått till vad man kan göra. När man sitter på den här bollen och då ska man... vicka höften så här fram och tillbaka. För att stärka upp båda höfter så. Sen kan man även göra fram och tillbaka så här. Då ska man också använda bara höften och spänna, knipa, massa knipa samtidigt. Ska du vara med? Och det här kan man ju sitta och göra när man tittar på TV. Så det är en enkel övning. Sen kan man även göra en övning mot väggen. Ska man lägga den här i svanken. Och så ska man typ luta på bollen så här. Så ska man göra... Det här blir så här. Squats. I lutande position. Ja, det var de övningarna i alla fall. Sen finns det även en övning till.
man ska göra så. Så ska man upp och så dra ner. Det ska tydligen vara bra för att träna skulderbladen. För att man ska hålla uppe stabiliteten i ryggen liksom, för att man inte ska ha ont av foglossningar och sånt som jag har. Nästa övning, man sitter så här och så kan man ha gummibandet runt benen så här. Och så ska det liksom alltid vara spänt. Så ska man sitta rätt så här, kan man göra så här. Så det spänner i skinkorna. Men det här ska i alla fall underlätta för förlossningen sen. Återhämtningen efteråt blir lättare. Så här ska man göra upprepade gånger. 2-3 gånger i veckan typ. Okej, nu har mattan kommit. Det ska bli så kul att se hur det här ser ut. Jag får tvätta mina händer. Nu ska vi se. Spännande. Vad ska jag ha? Batteriet är här, ser jag nu. Mm. Vi chansar på att det inte gör det. Gud, vilken mysig matta. Det var fin. Ja, den var inte så snygg som var i bild kanske. Den var jättefin. Perfekt storlek och toppenbra. Och du är lekig. Ja. Det är nog det här som som blir inspelat den här veckan. Jag ska sätta mig och redigera ikväll tror jag. Men nu är det så fint väder ute så nu får jag försöka ta sig ut lite och lapa lite sol. För det skadar ju inte. Men jag tror jag har fått spela in en hel del i den här veckan, lite från dag till dag. Så ses vi i nästa video sen. När jag är i vecka 31. Det är bara 9 veckor kvar sen. Det är sjukt. Gibbe, förstår du att det är sjukt? Ja. Knäppjök. Jo, jag tänkte också säga det att jag tänkte att slänga ut en liten fråga på min Instagram. Jag tänker att om ni har lite frågor till mig och kanske till Tommy, så kan jag ju förhoppningsvis få med han i en video och så kan vi svara på lite frågor. Ni kan ju naturligtvis ställa dem nere i kommentarsfältet också. Men jag kommer nog lägga ut någonting på Instagram också. Så som sagt, så svarar vi kanske på det. Jag ska försöka svara på frågorna i alla fall. Det hade varit väldigt kul att få lite frågor och så. Men ha det så bra så länge. Hejdå!